Skeppboy, välkommen till Över ett glas idag igen. Då ska vi prova den här, riktigt spännande. En Founders Backwoods Bastards. Det skulle ha varit i ett tistelglas egentligen. Men något sånt äger inte jag, inte ens något liknande. Så det får bli en sån här fin, fin kupa. Vingliga bordet, är ni med? Ja, vart ni stolliga igen. Ska ni få se på The Bottle Cap Founders. Slänger vi där. Tippar vi upp. Jaha, nu har vi förväntningar. Den är ganska ny den här, jag skrev ju upp releasedatumet, nej det gjorde jag inte, eller ny, det är en årgångschosen, men jag kommer till det. Det här, det är alltså då en skotsk ale och den ska ha mer smak än annan engelsk ale. Det är det som, det är det som gör den till en scotch ale som det sägs där också. Den här, den är lagrad på oak bourbon barrels, alltså bourbonfat, ek. Den släpps varje år då från Founders, så det är en årgångsöl. Kostar 46 spänn, den har drygt 11 ABV, 50 IBU. Den ska vara 12-14 grader som vanligt. Jag ställde fram den för ett tag sedan. Men den är lite kallare än det. Sätter ner sjuken här, får vi se. Okej. Känns det nästan lite... Det kanske är den där bourbonen, bourboneken som slår igenom i doft. Jag tänkte nästan säga åt vinlagrat vinhållet, men då kan det ju lika gärna vara från där då, så att säga. Ja, det tror jag nog. Den här... Jag har läst många som har skrivit den här, det är många som har hyllat den. Så dels får man förhoppningar från det. Men också det att den här har klivit in på plats 3 på Rate Beers overall-lista ever i den här kategorin. Så det borde inte vara kattskit i alla fall. Vi prövar. Otroligt. Fatdoften är där, alltså. Den är trevlig. Skål! Cola. Ja, bourbon-tonen kanske finns där. Jag tycker... Det finns en alkoholton i bakänden också. Choklad, mörk choklad rapade jag. Malt sitter kvar. Det andra har typ försvunnit, men malten sitter kvar. Kraftigt. I munhålan. Kola och choklad, jävlar. Ja, förmodligen så vill de ha den där bourbon-tonen där. Och jag förstår att den är bra. Jag tycker den blir lite för kraftig. Det blir lite alkoholsmak. Sjukt choklad och kolig. Så, jo, man kan säga kolig. Så den är bra. Och sen är styrkan där. Jag tycker den slår igenom för mycket. Vad ska vi hitta då? Nyanserad smak. Nej, inte värst va? Det var väl väldigt kraftigt då. Sötma, fatkaraktär, torkade dadlar, kavring, nötter, gräddkola, kanel, peppar.
ingen choklad, bara för jag sa det. Jo, jag rapade. Det är choklad, mörk choklad, så du sjunger om det. Igen. Jag sa kola, gräddkola, det stämmer fan jävligt bra. Kanelen försvinner, pepprig ton kanske. Nyanserad. Nej, jag tycker den är rätt så kraftig kola. Fatstyrkan, absolut. Lite sötma, torkade dadlar, nej, kavring. Kanske, men då försvinner den i gräddkolan och chokladen, tycker jag. Nötter. Nötter. Nej. Kanel, om det finns så försvinner den. Nej, fan. Nu, jag rapar igen. Det är mörk choklad efter smak, så du sjunger om det. Och gräddkola var det första som dök upp i munnen. Vad sa vi? Den var drygt 11%. Jag hade väl haft den här på 8%. Kanske, då hade den här varit helt magisk. Det här gör inte att jag kommer ge den någon form av toppbetyg. Eller fullt toppbetyg. Jag kommer ge den bra, för den är jättefin. Men i och med att jag tycker att jag känner den här alkoholtonen, det vill inte jag ha. Det ska inte vara där jag, tycker jag. Så då kommer inte jag ge den topp. Det har jag ju redan bestämt mig för. Men som sagt, det betyder inte att den är dålig. Den är fortfarande jävligt god. Som ska passa till lagrad hårdost och sällskapsdryck. Ja, all sån här öl passar ju. Lagrad hårdost, det är grejen. Det är där man ska ha till sån här. Ja, det är ingen hemma. Så jag struntar där. Och sällskap, det här är ju inte någon liksom fylle. Eller där, det är väl eftersom den är stark. Men det är ju sällskapsdryck där man sitter och njuter. Så enkelt är det. Och Founders. Det har vi tagit redan i avsnitt 12. Så är ni intresserade av Founders och vill ha en liten story om det, då går ni och lyssnar på, kika på avsnitt 12 igen. Ja, den här rackaren då, den har fått av en mycket god vän och granne här. Som tyvärr ska flytta. Jag förstår ju varför de gör det. Men det blir tråkigare för mig. Det är klart att de måste göra det eftersom det blir som det blir för dem. Men ja, det är tråkigt. Vi har haft mycket trevligt ja, med det mesta. En bra familj helt enkelt. Och speciellt om man ger mig öl, då är det ju jättebra. Så stort tack och lycka till med flytt och allting. Du får tjoa om du behöver hjälp. Ja. Det är precis som jag säger. Gräddkola direkt i munnen. Kraftig gräddkola. Sen styrkan från fatet som är lite spritig. Och sen sent mörk choklad. Inte någon smak, utan mörk choklad i eftersmaken. Det är liksom det som är signumet på den här, ska jag säga. Nu kommer jag mot bordet, så nu vart ni åksjuka igen. Ja, som jag sa då, den här har fått jättebra betyg. Untappd 4.33. Det är ju sjukt högt för att vara på Untappd. Och på Ratebeer har han fått 4. Och de här proffsutlåtandena har fått 100 i overall och 100 i stil. Så bam, bam, full pot, full pot. Som sagt, va, den kliver in på deras topp 3. Den har gått upp på deras topp 3. Någonsin over all time på Scotch Ale, eller vad sa jag, Scotch Ale, ja. Nu är väl den lite smalare genre än kanske andra där, eftersom det just de har det här med maltgrejen, att det gör att den blir lite smalare, så att det kanske är lite lättare att gå upp där än på en belgare eller någonting då. Där är det ju liksom hårdare konkurrens. Det här är väl en smalare genre. Men det tar inte bort bedriften att kliva upp på en tredje plats liksom. Det är smisk, säger det.
Ska rapa lite så jag får smaka lite choklad också då. Där kom den, som ett jävla brev på posten. Sjukt! Aja, ja, nej, jag ska inte halva om det här. Jag kommer sitta och suga på den här ett tag. Den var jävligt trevlig. Vad ska jag löda in den här på då? Nu drog kylen igång. Jag kan inte ge 5. Den är inte så bra så 4,75. Kan jag ge 4,5? Nej, fan. Jag tycker spriten förstör för mycket. 4. Vi är överens om 4. Jag ger den en 4. Vi kommer överens om det här, va? Så, nu har vi skakat på det. Den här får 4 på Untappd för mig. Och jag kör ju, som jag sagt förut, Untappd. Det var, för Ratebeer hade ingen app när jag började. Så då var Untappd före. Så därför, då kan jag ju inte byta nu. Jag registrerar mig på Ratebeer. Men jag kan ju inte börja nu, utan jag får hålla fast vid Untappd. Så enkelt är det. Ja, men jag sippar in med den här. Tack för ölen, min goda vän. Och simma lugnt och skål allihopa.